världens alla läror. Försöker ge dig svar. Så kommer du att finna att alla frågorna står kvar. Frågan som du ställer, vem som är din Gud? Jesus är svaret. Lyssna på mig nu. Jesus är svaret. Jesus är svaret. Jesus är svaret på alla frågorna du har. Om många människor söker som ett öppet hav. När du finner Jesus, ger han dig sin frid. Och du kan vara säker. Ropa Jesu namn. Då är du genast räddad i Faderns trygga famn. Jesus är svaret. Jesus är svaret. Jesus är svaret på alla frågorna du har. Om många människor söker efter tröst, bara en kan ge den. Jesus är svaret. Jesus är svaret på alla frågor du har.